Du står som vikarierande underläkare på en vårdavdelning och tittar på en infart som du inte känner igen. Vad är det här för slang? Vad kan man göra med den? Det där med infarter och slangar är inte alltid enkelt. Det är PVK, CVK, CDK, midline och pickline. Nu reder vi ut begreppen. Johan Bjarby heter jag och är narkosläkare. PVK. Perifer venkateter. Det är den vanliga venösa nålen. Central vikt är att du har en tjock och välfungerande perifer nål när en akut dålig patient som kräver stora transfusioner på kort tid. Åtminstone en grön nål och däröver, det vill säga vit, grå eller orange, är att rekommendera till den akut sjuka patienten. Det här är en kort infart som sitter i ett perifert kärl. Den sitter en kort tid. Den är bra för dropp, blod, läkemedel för perifert bruk och provtagning. Den här bilden visar en midline utanför patienten. Den ligger som regel i vena basilica. Det är i princip en förlängd PVK med relativt liten lumen och en lång längd. Den längs in med hjälp av ultraljud och en ledare. Indikationen är oftast en svårstucken patient. Ifall infarten behöver användas för mycket provtagning eller infusion av trögare lösningar som till exempel blod, så kommer infarten att bli kortlivad. Inte att förväxla med en perifer nål för centralt bruk. Pickline. Det är ett perifert insatt slang som går upp till ett centralt kärl. Det här läggs under sterila omständigheter och specialutbildad personal. Indikationen är läkemedel för centralt bruk, såsom cytostatika, total parenteral nutrition för centralt bruk och längre tids antibiotika. Central venkateter. Det är en venkateter i ett centralt kärl och läggs som regel av anestesiläkare under sterila omständigheter. Indikationen är en patient som är svårstucken, kanske behöver lång tids antibiotika, total parenteral nutrition för centralt bruk och cytostatika. Alternativet kan även vara intensivvård. Det finns en lumen, två, tre, fyra och fem lumen. Ju fler lumen, ju fler syften kan man använda CVK för. Inom intensivvården är det vanligt med många lumen. På en vårdavdelning färre lumen. Ju fler lumen, även större infektionsrisk. Vena jugularis interna kan användas att lägga in CVK och en rätt så vanlig plats att hitta en CVK på. Den kan läggas i subklavia. Fördelen med subklavia är att den är mer lättskött. En patient som går hem med en central venkateter kan tycka det var trevligare att ha den där än på halsen. Nackdelen är att det är större risk för en pneumotorax vid inläggande än när man lägger i vena jugularis interna. Man kan lägga den i vena femoralis. Det är en högre infektionsrisk och den är mer svårskött än på de andra ställena. Men är ett alternativ när man inte lyckas få till en central venös kateter på något annan destination. Minns att en CVK har relativt liten lumen och rätt lång längd. Det tar lång tid att infundera vätskor och blod. Om du snabbt vill ge vätskor och infusioner så är det bättre med en kort och tjock infart. Som en grov PVK. CDK, en central dialyskateter. Det läggs på samma ställen som en CVK. En CDK ämnas för dialys och har därmed mycket högt flöde. Den kan man använda akut för transfusion, vid till exempel mycket stora blödningar. Kom ihåg att välja rätt typ av access för rätt syfte. Centrala lösningar går i centrala accesser. Har en kritiskt sjuk patient som behöver stora infusioner, snabba infusioner, välj en grov PVK, åtminstone grön. En CVK är infört för centrala lösningar. Indikationen är ofta långtidsantibiotika, total parenteral nutrition, cytostatika eller svårstucken.